så lite för baksidan där. 3-1 målskytten i spel med lånet från Malmö FF, Peter Gwargis. Korsbandsskadad från Degerforsbänken. Men nu är Peter Gwargis alltså tillbaka i spel. Gjorde ju comeback i allsvenska genrepet mot Braga här för ett par veckor sedan. Här är han med bollen. Mohamed gör det där bra, skickar in den där i mitten. Där finns William Dahlström. Gwargis fångar upp. Här är Dahlström igen. Tillbaka till Alamari. Inne före Joe Jau. Gör det där bra. Högerbacken i Halmstad. Hur långt ska han komma? Filo Fosoye på språng här men fastnar på Peter Gwargis. Skickar upp mot Bassi. Gwargis. Gwargis avslutar. Han ser att Nilsson Särqvist inte riktigt har position där i Halmstad-målet. Tillbaka till Sverige från Brighton i England för ett antal år sedan. För Halmstads del väntar fram. Gwargis. Och då fyller man på. Nilsson Särqvist tittar ut mot bänken. Gwargis. Salmon. Till seger 3-1.